hade inga förstärkare. Jag kommer ihåg, vi bildade ett band som heter Pale Faces i Tidaholm. Vi körde i gamla sådana här radiogrammofoner som fanns där. Sådana här stora möbler som stod på ben. Så var det stora högtalare i, så fast man kunde koppla i det. Körde vi dit här, så hade vi dessutom förstärkare. Så körde vi väl några låtar, men sen blev det inget av det. Vi var aldrig ute och lira. Sen i Tidaholm också så bildade vi ett gäng som heter Pack of Losers. Och vi körde lite grann, då var vi ute och spelade och sådär. Ja, sen har det inte varit någonting, för när jag har ju kört med Medusa, det gick lång tid det där.